Sådär, då ska jag ta och förenkla den här uppgiften. Och då ser jag då A multiplicerat med A upphöjt till minus 3. Då använder jag mig av det här då X upphöjt till A gånger X upphöjt till B. Det här är detsamma som X upphöjt till A plus B. A, det är detsamma som A upphöjt till 1. Så här har jag då A Upphöjt till 1 plus minus 3. Jag kan ta och skriva det den här gången. Så vi har 1 plus minus 3 här uppe i exponenten. Det där brukar man inte skriva utan man brukar skriva bara resultatet. Och det blir ju a upphöjt till minus 2 här. 1 plus minus det blir minus och 1 minus 3 det blir minus 2. Så a gånger a upphöjt till minus 3. Är Antingen då A upphöjt till minus 2 eller om man vill så kan man skriva det som 1 delat med A upphöjt till 2. Så så där, så Antingen svarar man så eller så svarar man så.